till dagens tanke som sänds från Equmeniakyrkorna i Örebro. Jag heter Monica Sturzenbecker och är pastor i Betaniakyrkan. Jag börjar med att läsa från Johannes evangeliets kapitel 8, vers 12, där Jesus säger: Jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. Jag tänkte att jag skulle dela med mig av Wilfrid Stinnesens ord ifrån Idag är Guds dag. Jesus säger att han är världens ljus. Detta innebär att han är världens och mänsklighetens mening. Allt som var mörkt, meningslöst, absurt har i honom fått en mening. Hans ljus lyser över allt som finns till och över allt som sker. I honom blir allting klart. Jesus är, som Johannesprologen säger, logos, vilket på samma gång betyder mening och ord. Han är Faderns ord, och genom detta enda ord får allting sin mening och alla frågor sitt svar. Vad är meningen med livet? Varför lever jag? Denna fråga ställs i vår tid som aldrig förr. Svaret är Jesus Kristus. Meningen med livet är Kristus. Att växa till i hans liv för att när tiden är inne gå till Fadern och träda in i hans eviga liv. Vad är meningen med lidandet? Åter är Kristus svaret. I ditt lidande kan du delta i Kristi lidande som han bar i kärlek för världens frälsning. Sedan Kristus hängt på korset, genomborrad både kroppsligt och andligt, är ingen smärta längre meningslös. Kanske säger du att ingenting påtagligt förändrats i världen efter Kristi ankomst. Var är hans ljus i denna mörka värld? I visst avseende är allting som förr, men samtidigt är allting annorlunda. Precis som när solen plötsligt bryter igenom molntäcket och belyser landskapet. Ingenting har ändrats. Det är samma åkrar, samma hus, samma skog och sjö. Och ändå, vilken skillnad! Kristus har förändrat allt. I honom är allting förklarat. Vi ber. Jesus, du säger att du är världens ljus. Tack för att du lyser på allt och i allt. Tack för att du kan komma med förändring. Även om saker ser likadana ut, Herre, så kommer du med förändring. När du finns, när ditt ljus lyser, så förändras allt. Tack Jesus att du är ljuset i våra liv. Amen.